Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg med mig. Jag håller på att välja väska just nu, jag vet inte om jag ska. Okej, vänta, jag ska, kan börja säga jag kommer logga här, Johanna kommer med min vlogg. Vi ska åka till Globen snart. Men vi tar mig, vi får mycket visning där. Ja, såklart jag ska ha dig där. Nej, men jag har inte bestämt vilken outfit jag ska ha idag. Har du något uppenbarligt har du bestämt? Nej. Ja, vi ska i alla fall på Joakim Lundells konsertspelningsgrej. Så vi håller på att göra oss i ordning. Och jag höll då på att välja väska och outfit. Jag vet inte om jag kommer ha den här outfiten. Eller den här väskan. Men vi får se. Följ med till min garderob. Följ med Johanna. Så blir det lite roligare att titta på. När du är med, va? Okej, så. Okej, min outfit i alla fall just nu. Bara en sån här tjocktröja, men jag tror inte jag ska ha den. För jag kommer typ bli varm, tror jag, känns som. Och så har jag en kjol. Från Gina Tricot. Och strumpbyxor från Calcedonia. Hej allihopa. Och förlåt för en konstig start på vloggen. Men jag var lite så här småstressad. Men nu ska vi i alla fall åka. Och jag har lyckats välja min outfit. Det blev min missionell fast det snöar ute. Men vi kommer ju vara inomhus antar jag. Så ja. Sen har jag min nära kappan från Sara. En blus från Sara. Kjol från Gina Tricot. Den här jag visade först med prickiga strumpbyxorna. Och mina, vad ser man dem ens? Marant. Oj, jag glömde nyckeln. Skoja! Ja, så nu kommer vi ta min bil. Typ åka in till Alvik och parkera där. Och sen ta tvärbanan till Globen. Där vi ska träffa Krille, Julia och Jacke. Antagligen, antar jag. Eller om det är någon mer eller mindre. Ja. Men jag vill inte synas på YouTube för jag har slutat med YouTube. Och just de här öringarna. Men jag har med mig ett par extra öringar ifall det är så att jag skulle vilja byta örhängen. För att jag kanske tycker att de här väger för mycket. Hoppas att ni ser att mitt hår är lite mindre gult. I alla fall för jag tvättade med silverschampo. Jag hade silverschampo 10 minuter typ igår. För att Julia bara, det är faktiskt jävligt gult. Jag tror du hade helt ett guldschampo. Där nästan. Vad fan är det för CP-bild du har? Ja, det är inte snart. Kom igen! Det där var det mest fel. Kom igen! Är det sen varje år? Fy fan, ja. Okej, jag är uppe i hörs när jag har startat bilen. Vi fick igång bilen och vi är nu på väg! Och nu kan vi visa dem lite senare. För att de är här om en halvtimme, eller där. Ja, förlåt, men vi kan hinna äta någonting. Åh, herregud, få min rabatt. Don't let no small frustration ever bring you down. No, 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 no. Just take a situation and turn it all around. That's what you make it, so let's make it right. Ingeva, fick hon en vatten gratis? Du fick en vacker vatten ändå. Eller det är gratis. Ja. Vi är i Alvik nu på McDonalds. Vi ska äta här innan vi åker vidare. Och hon är på att gråta innan för att... Du ska se på stan. Nej. Du stör. Så fucking full, vet du det? Hallå. Vi... Jag gillar inte dig. Nej, jag vet inte. Ja, okej, nu har vi sprungit då. Får vi ta tunnelbanan. Vi skulle ta tvärbanan, men nu tar vi tunnelbanan. Så kommer vi komma lite senare, men... Nu kunde vi lika nog. Vi missade tack vare att hon... Jag ville bara... äta mina fucking bort. Vi är uppe på hotellet och har mött Julia. Oh my fucking god. Vi öppnar. Vi kan ta en, det finns en hiss. Ja, men du vet hur mycket folk det var där nere, eller? Josefin! Hej, Emil! Åh, hej! Alltså, kolla! Oj. Vi är framme på deras hotellrum nu. Och Julia smyger sig. Ja, här är jag. Nu är det dåligt ljus.
men här är jag. Vänta nu, det är tips, lösögonfransips. Jag som då gillar mycket lösögonfransar. Mm. Då ska du alltså sätta ihop två stycken fransar från Adele. Så blir de så här jättefluffiga och ser ut som volymfransar. Mm. Och sen smackar man på dem bara med typ så här massa ögonskugga och skit. Och sen så ser man helt så här flawless ut. Ja. Mm. Ögonskugga. Fan, jag hatar orten. Åh, fy fan. Ja, men fy fan. Fy fan. Är du 14? Hur mycket är klockan då? 14 var jag också för 14. Klockan är, jag vet inte. 14 var det. Jag har klockan. 19.12. Ja, klockan är 19.12. Vi ska vara här om 18 minuter. Alla ser nu. Eller börjar med 18 minuter. Ser jag äldre ut? Det är bara du som ser äldre ut, Jackie. Nej, det är som är 14.15. Om man jämför när vi var. Ser jag ut som 14.15? 18. Tack. Så kolla vad mysigt. Sen nu ska jag vlogga när vi går igenom en sån här pipgrej ifall det händer någonting. Jag handlar om panikanfall eller attack eller någonting. Välkommen. Panik. Titta vad bra det gick, gumman. Kom in här. Faktiskt, nu är vi inne. Va? Men det känns som att vi ska på disco. Ja, vi ska nu på disco. Hallå, filmar du? Jag filmar, ja. Hej, nu tar jag över din vlogg. Så här är det. Nu är vi då på Annexet. Och de är där borta för att de orkar inte följa med mig. Men vi ska hänga in jackorna. Eller jag vill inte hänga in min jacka för att jag fryser. Så att vi ska gå upp till vippen. Okej, håll i mig så jag inte tappar bort mig. Du, håll i mig. Jag kommer tappa bort mig annars. Hallå, har du ljuset? Hej, bro! Där kör! Har du ljuset? Kom här! Ja. Vill du ta bild? Ja. Om man har någon. Där kör killen! 29. Oj, nej, gud. 29? 29 000. Jaha. Tjofre, jag heter Oliver, jag precis släppte min singel som heter Se att du blir min KK och knullkompis alltså. Hallå, kan du knäppa mitt tröja? Jag glömde knäppa. Ja, men det kan jag. Vadå, vad knäppt? Haha, vi var roligt. Men hallå, på riktigt, jag är här med Slaskmorsan idag, vi ska göra en collab. Så kolla på den, det är fett nice. Har du YouTube? Nej, han är YouTube, vi gör en collab tillsammans idag, för jag släppte en singel. Vi har redan släppt den, så nu är det dags. Prenumerera på mig! Ja, man ska prenumerera på den här kanalen. För hon smattrar den som aldrig förr, ja. Nu kör vi, ja, där! Jalla dom. Var du med i Idol sa du? Ja, det bara söker. Ja, men sjung för hör. Sjung. Oh sole mio, star från hjärte. Oh sole mio, star från hjärte. Men det kanske är du som borde gå upp på scenen istället då? Ja. Men den här. Ja, har du YouTube-kanal? Jag är med, Josefin Ottosson. Du kommer se att ni är Slaskmorsan. Ja, har du inte talat på att du kommer se att ni är. Jo, såklart jag har. Nej. Men, vad nice. Hur gammal är du? Hon är 18. Jaha, men du ser inte ut på 18 typ. Nej, jag vet. Du ser ut att vara 14. Men tack, men du är snygg i alla fall. Tack så mycket. Jag gillar mig så här. Ett, två, så här. Vi gör så här, pum, så här. Du gör så, du duckar där så man säger pam. Lite där. Ja, ett, två, tre. Ah, pam. Oh, get it fucking kill him, man. Nej. Det bästa. Nej, vadå? Det är bara bra faktiskt. Hej igen. Jag kanske inte har vloggat jättemycket nu. Hej, nu blir det copyright ifall de hör låten. Oj. Vi ska i alla fall tillbaka till hotellet nu. Vi väntar på boysen. Ja, de är ju lite småsega för de är ju inne i vippen då. Vi skickar in en kille för att hämta dem, men. Ja, och by the way, Robin, du kan få en shoutout här. Bröderna Berg plus Julia. Nej, bara bröderna Berg, jag är ju med. Ja, så jag länkar till hennes nästan i Nej, men det är bröderna Berg, så ska du även länka Krille och Julia. Ja, det var det. Två månader sedan. Alltså jag måste verkligen kissa.
Men de har regnat. Men herrskapet. Vänta, herrskapet har ju... Vad fan är handen där? Ja, jag håller på. Ja, det var jävligt bra. Bra, bra musik också. Det var riktigt bra gjort. Alltså. Jag måste kissa. Jossa, jag måste kissa! Yo, nu står vi här på hotellrummet. Ja, men vi sitter och kul i alla fall efter Jocke spelning. Ja, vad tyckte du? Det var bra drag. Det var bra drag. Det var inte så här, det var inte stelt någon gång. Utan han körde på bra med låtar och höll publiken uppe hela tiden. Skicka bild till mig! Skicka bild till mig med. Vi har på färg på Instagram. Tack så jättemycket, så en liten collab liksom. Min bästa vän. Okej, nu ska jag uppdatera om en grej, stor nyhet som har hänt. Det har hänt något väldigt, väldigt stort. Ja, nu är det offentligt. Jag och Julia är bästa vänner. Ja! Yeah. Och Johanna är min bästa vän. Hon är filma mig. Ja. Ni ska kolla på Josefin Ottosson. Om ni kollar på Julia, någon har den här jackan på sig. Det ser hon ut som en struts. Så du inte kalkon eller någonting? Jag sa fel där ute. Jag menar struts. Det är från 0143. Vad är det? Vadstena. Ja, vem fan bor där? Nej, vi är rätt från 0143. Jag är ju fan lika gammal som Jocke nästan. Alltså du har tre bilder. Eller jag är lika gammal som Jocke. Nej, vad sa du? Jag McDonalds. Jag jobbar på McDonalds, hallå. Jobbar du på dem? Ja, jag jobbar fan på McDonalds. Ja, det är Ossan. Är det till mig? Hallå? Ja, det är morot, jag skulle prata med dig. Så. Morot, hallå? Hej igen, nu var det ett tag sedan jag vloggade. Men vi har ju i alla fall varit på deras hotellrum en liten stund. Hur mycket är klockan? 20. Ja, klockan är 20 över 11. Och de skulle liksom iväg en hel stor gäng. Iväg till någon sån här... Klubb. Klubb, ja exakt. Så vi åker hem. Så vi är på väg hem nu, så på tunnelbanan. Nej men vi hörs nu ifall vi sitter på bilen, det är iskallt. Vi är i Alvik. Ska vi se om vi tar böter, för fan vad spännande. Den lilla bebisen. Oj, just det, förlåt, jag skojar bara, detta är min lilla bebis. Okej. Okay. De fucking nycklarna. Jag glömde dem på hotellet. Skoja. Roliga. Då ska vi se hur vi går med startningen nu då. Tjo, vi är då hemma igen. Fan, jag måste kissa. Vi är hemma. Och vi lär ju inte åka tillbaka dit sen. De lär ju vara ute ett tag till. Jag ska fan sova. Så jag tänker att jag typ avslutar vloggen här. Det känns att det har varit en jättekaosvlogg. Men jag hoppas att ni tyckte om den ändå. Så klicka tummen upp om ni gillar den här videon och vill ha fler vloggar. Så ska jag fixa det. Jag är inte världens mästare på ett vlogg idag. Men jag blir bättre. Man får ju öva liksom. Men ja, nu ska jag gå och sova i alla fall. Så jag tänker... Eller ja, jag ska tvätta bort min smink och kanske duscha och så först. Men vi hörs och ses i nästa video. Hej, gilla, kommentera, prenumerera, så hörs vi. Hej då!